Med världens första feministiska regering får vi inte bara gratis mensskydd och genuscertifierade arbetsplatser. Vi får också en helt gratis ökning utav våldtäkter! Sverige är en påstådd humanitär stormakt och har en regering som själva utnämnt sig till världens första feministiska regering. Det låter ju väldigt lovande och vi har en minister, Mikael Damberg, som säger sig vara stolt över att ingå i denna feministiska regering. Titta här! Jag är stolt över att ingå i världens första feministiska regering som tydligt pekat ut jämställdhet som en avgörande prioritering för hela regeringens arbete. Och vad har då denna feministiska regering gjort för att kunna stolt kalla sig världens första feministiska regering? Ja, förutom att importera fler och åter fler våldtäktsmän ja, varje år. Jo! De har tillsatt en jämställdhetsmyndighet som får miljoner efter miljoner kronor årligen för att göra vårt avlånga land mer jämställt. Och vad får skattebetalarna tillbaka? Vad får vi för pengarna? Jo, gratis mensskydd, genuscertifierade förskolor. Vi får också fina grejer såsom kurser i jämställda relationer på somaliska och Frågan är hur hjälper detta när Sverige ligger i topp när det kommer till våldtäkter? Inte bara i Europa utan i världen. Vi jämförs alltså med länder som Sydafrika och Botswana och flera andra afrikanska länder. Men hjälper verkligen gratis tamponger när kvinnor inte vågar gå hem själva på kvällarna? Hjälper miljoner och åter miljoner till genuscertifierade arbetsplatser när regeringen fortsätter importera utländska våldtäktsmän? Hjälper verkligen en feministisk regering när Sverige ligger i topp i världen för våldtäkter? Stefan Löfven verkar tycka det och lägger miljoner på att certifiera arbetsplatser och på att jag kvotera kvinnor till bolagsstyrelser. Verkligen bra Stefan! För det är där prioriteringen ska ligga. Skitsamma om man som kvinna inte vågar gå ut ensam för att risken att bli våldtagen är så pass hög i Sverige. Skitsamma att vi knappt har kännbara straff och att kvinnor tvingas möta sin våldtäktsman efter bara några månader efter att han ja, blivit fri. Och vem bryr sig om allt sånt? När en kvinna blir ledare i en bolagsstyrelse och kvinnor får gratis mänskligt på arbetsplatsen. Det känns väldigt bra! Tack så mycket Stefan Löfven!